Åh, visst vet du. Förra veckan var jag till Madrid. Ja, och det säger jag dig. Att det flygbolaget, det åker man bara med en gång. Ja, visserligen fick jag ju, kostade det ju bara 10 euro, men du vet att då fick jag ju betala extra hyra för motorer och pilot och vingar och till och med stol. Ja. Oh, jösses, gissa vem som kom in genom dörren nu, du kommer inte att tro det. Jag kan inte prata nu, hej då. Välkommen. Tackar. Vad kan jag hjälpa till med? Ja, jag skulle gärna vilja ha en Guinness, tack. Visst. Det blir 1 euro. 1 euro? Det var väldigt billigt. Ja, då, vi försöker alltid vara billigare än våra konkurrenter. Dessutom så har vi gratis öl mellan 6 och 8 på onsdag morgnar. Oh. Vi har billigast ölen på hela Irland. Ja, det var fantastiskt prisvärt. Ja. Ja, jag ser att ni inte har med något glas, men det går bra att hyra här för 2 euro. 2 euro? För ett glas? Ja, ni kanske behöver ha en stol att sitta på också. Ja, tack. Ja, det kostar 2 euro. Eftersom du inte har förbokat. Har ni wifi? Ja, då. En uppkoppling kostar 3 euro. Eftersom ni inte har förbokat. Nej, men nu får ni väl ändå. Ja, då, och är det så ni vill gå på toaletten så går det bra att gå in på ripoff.com. Då kostar ett toalettbesök 2 euro. Annars så kostar det 4 euro. Men utan papper förstås. Vet inte vem jag är? Klart att jag vet vem ni är. Michael O'Leary, vd på Ryanair. Och är det så ni vill ha toalettpapper så har vi ett extra erbjudande på 1 euro. Nej, vad är det här för en pub? Här kommer jag för att ta en stilla öl och så behandlar ni mig som skit. Jag vill tala med din chef. Varsågod. Här är chefens e-postadress och telefonnummer. Han träffas klockan 9, mellan 9 och 10 på måndag morgnar. Samtalet är gratis, men i händelse av att ni kommer fram så kostar det 3 euro i minuten. Ja, men ska ni gå och lämna öl kvar? Ja. Ja, men då måste ju jag slå ut det i vasken. Och där drar faktiskt med sig en extra miljöavgift på 2 euro. Jag kommer aldrig gå på den här puben igen. Varför inte? Vi har ju billigaste ölen på hela Irland.